Okej, nu står vi här uppe på toppen av... Vi ser om det syns här, om jag får lite skärpa. Vi står här uppe vid Eter i Hedneberget, eller Hedne. Och det är långt där borta. Så ser vi Stora Glå. Och det, jag tror det är den där udden som vi ser. Man ser ungefär där mellan träna. Där var det vi sov i natt. Så har vi farmor. Och så har vi minigeek. Och vi är genomblöta allihopa för det regnar. Eller det duggregnar och småregnar. Och det är liksom så här våtvarmt omslag. Regnkläderna har jag liksom... Men vi är varma. Och nu är hon... Jag vet inte vad klockan är nu, men hon borde väl vara en halv ett. Och vi gick... Som jag får lite skärpa här. Där ute är kalvudden. Det här vindskyddet där. Svårt att filma och hålla kameran samtidigt. Nu står vi där. Så att vi har väl gått en... Knappt 3 kilometer. Vi ska tillbaka till Lenungshammar. Här borta. Så att det som är skönt nu. Nu är nästan uppe på toppen. Så nu är det nedförsbacke. I princip hela vägen. Och sen går man på skrå. Så vi... Vad ska du säga, Liv? Ska du titta på kartan? Här. Ja, vi sov... Där sov vi. Och här. Mm, och så ska vi gå bort dit. Och här. Och där säljer de glass. Och bilen står där, ja. Huset. Vad är det de säljer där borta som du ska köpa? Glass, ja. En pigelin. Måla. Pumpen, ja. Vattenpumpen, ja. Den tyckte du var rolig. Gul? Ja, gula bollen, ja. Du tvättade gula bollen där. Den var smutsig. Ja, du kan få leka med den en stund i regnet. Ja, smutsig. Vad säger farmor då? Jo, det känns bra. Det känns bra. Lite blött. Men det är så det blir. Men från toppen av Hedneberget. Säger så länge.